Today is today. Idag är dagen jag flyttar in i min nya lägenhet och jag är så sjukt peppad. Alltså jag har varit vaken sedan klockan 3 för att jag inte kunnat sova. Och nu är det klockan 6:30 och jag ska åka dit och städa ur lite skåp och sånt innan vi ska flytta över alla mina grejer. Jag har nämligen världens bästa vän Herman som kommer hjälpa mig att flytta allting. Och han kommer vid 8:30 så jag måste liksom vara klar till dess. Men jag är så spänd för nu kommer det liksom bli första gången som jag får se min lägenhet när den är klar. Så ni får självklart följa med. Nu ska vi cykla bort till lägenheten. Det är någonting med att cykla eller någonting med att vara uppe så här tid på morgonen när alla andra sover. Alltså jag är så taggad. Jag hoppas att allt är klart. Jag vet att heltäckningsmattan inte kommer vara färdigsatt. Den kommer sättas nu på morgonen. Men allt annat liksom, färgerna, bokhyllan. Där bor jag. Okej, så att det här är då mitt flyttlass. Nej men alltså, och det behövs en till bil ska jag säga er. Och Herman hjälper till. Bästa Herman, vad hade jag gjort utan dig? Så nu kör vi. Alltså okej, nu kanske ni är jätte confused. Eller förvirrade. För att när jag vloggade i morse och skulle in till min lägenhet. Så var det fortfarande hantverkare i lägenheten. Så jag blev så chockad över att det var massa, typ 6 stycken personer i min lägenhet. Att jag liksom bara så gick in, lämnade mina saker och gick ut. Och typ sa ingenting, allt var bara jättekonstigt. Så att jag har fortfarande inte sett hur det ser ut, för jag har kollat inte. Jag hamnade i så chock att jag bara så här, ja, glömde bort att kolla. Så att nu är ju första gången som jag kommer få se lägenheten när den är klar. Så hoppas du. Vad sa du? Du hoppas det eller? Ja, vi hoppas att den är klar nu. Jag har ju sagt att jag ska flytta in 8:30 och jag var i och för sig där vid typ 6:30 i morse. Så det var ju i och för sig, de hade ju lite tid på sig. Men ja, det här ska bli väldigt spännande. Nej men alltså kolla vad fint. Jag håller på att fixa mattan där inne nu. Okej, vi håller på att börja upp alla grejer och jag vet att ni vill se en vlogg på det här, men det går inte att vlogga samtidigt. Det är kaos. Så att det får bli vad det blir. Nu är vi på väg till mitt förråd. Som är, ja det är ganska mycket grejer här inne. Nice. Här, varsågod. Den är du värd. Ja, här är min lom. It's me, Min in the dog. Nu är det som sagt. Det är lite små textar. Jävlar, fiffigt. Snyggt. Fräsigt. Och helt enkelt som att ta ny mat. Alltså gud, den färgen är skit. Släpp ner Mini nu en gång, ska vi se vad hon gör. Ja, första. Gud vad hon är trött då. Ja, hon gillar så att man... Ja, sen har vi satt spröjs på balkongdörrarna. Vi ser lite franskt ut. Och här kommer ju sängen komma snart. Vad ska du ha för sänggavel? Vad sa du? Sänggavel. Den är beige och roligt att det kommer skära sig. Mot väggen? Vad tror du? Jag tycker vi klurar lite på det här så säger vi hej då så länge. Ja. Alltså, jag har redan fått ben. Kolla! Your first letter. Det hör vi inget. Vem är det som? Jag tror det. Vad var det då? Mammas företag.
Filippa håller på att hjälpa mig att hänga in alla jackor. Jag tänkte precis så att det känns som att man är Harry Bradshaw ska ro någon. Alltså kul. Okej, det är ett kaos här. Nu håller jag på att försöka montera. Alltså det är så här, Filippa, jag är så efterbliven. Jag börjar med att packa upp kläder. Och sen så går jag till drinkvagnen och packar upp den. Och man bara, du kanske ska ta en sak i taget. Kanske inte liksom är jättesmart att bara så här, börja packa upp någonting och sen skita i det. Men nu kan jag flytta på med att jag ska montera upp den här. Man är ju liksom en väldigt händig människa. Vi ska ta en sak i taget. Kanske inte liksom är jättesmart att bara så här, börja packa upp någonting och sen skita i det. Okej, det gick så där för mig att montera upp den, så jag gav jobbet till Filippa, men det verkar inte gå så mycket bättre för dig. Det här är ju väldigt kika. Vi kan kolla på den här instruktionen. Så drar hon fram den här. Vad är det här liksom? Det är en verktygslåda som jag har. Men har jag inte mer verktyg då? Jag trodde bara att jag har det. Hur glad är du? Vad är det som händer? Jag oh my god! Hej! Är ni som är soffan överallt? Ja, absolut! Oj. Hey. Vi filmar lite till en vlogg, men är det lugnt? Ja. Ja. Det är bra. Gud vad kul! Det kommer typ bli. Hur exalterad är du? Nu är jag så taggad. Oh Jesus, nu är det på riktigt! Alltså nu har du det här är så sjukt. En egen lägenhet. Ja. Hur galet är inte det? Jag vet inte. Det är inte. Jag fick lite bud precis. Men jag tror oj vad här. Okej, så sned kanske inte eller? Jo, jag gillar dem. De var ju balla ju. Alltså de var inte coola men kanske inte. Jag hade nog trott att de skulle vara coola. Men man kan ju göra det till en skitsnygg outfit liksom. Ja. Men det ännu viktigaste kommer nu. Ja. Ja. Just det. Så som man har en meter att sitta på. Mm. Alltså, djup alltså. Ja, djup menar jag. Mm. Aj, de har montera upp drinkvagnen också. Kan du inte fråga dem? Vi har ett litet problem här borta, kan ni fixa det? Ja, ska vi mesa till soffan? Nej. Nej, det, ja, det beror ju på hur delarna är. Okej, så nu håller vi på att montera upp soffan. För hjälp av två händiga killar. Han är inte klart här själv. Och Filippa, hon hjälper till med kläderna. Det tar aldrig slut. Jag måste sälja. Jag fick ingen presentation som hände. Jag tar hand om kläderna. Nej men gud, det här är sjukt. Jag orkar inte. Den där kan vi hänga upp. Kan jag ta den? Ja. Är det okej om jag filmar? Ja. Nu var inget val. Så nu är sängen på väg. Och soffan. Så det är som vanligt massa folk i lägenheten bara. Det blir fan. Så spännande. Sängen blir så fin. Okej, nu måste jag flytta mig igen. Alltså gud, vilket kaos. Alltså sängen, du ska se sängen. Det är jättefin färg, Filippa. Gud, det blir så fin. Alltså wow. Oj, men vad hög den var. Ja. Hur fint. Oj, vad fin den var. Dock vill man kanske... Min soffa är här nu. Hur fet är den? Den är dock så jävla stor. Alltså jag är lite så här matbordet. Matbordet har inte mycket plats. Soffan är min centrum piece liksom. Ja, det blir verkligen. Ska vi sätta fram matbordet också? Soffbordet. Det här. Men jag tycker vi ska lägga en liten duk på den. Färgkoordinerad. Ja. Lägg en liten duk på den och sätta lite ljus. Alltså det här blir så fett, Filippa. Det är så snyggt.
Fast det är jävligt grått. Jag tycker att det är så himla fint med väggfärgerna. Kolla, till soffan, ja. Grejen att den är inte för... Tycker du inte? Jag tycker inte det. Kommer liksom i skallen här borta. Jag tycker det är så skitbart det. Mm. Alltså de har gjort ett så himla bra jobb. Mm. Jag gillar det. Här borde vi börja lägga in saker, kommer på. Givetvis. Ja. Alltså det här blir så bra. Är du bra på att montera möbler? Ja. Är du? Oh my god, då ska du få ett uppdrag. Du ska sätta upp den där drinksvagnarna. Varsågod. Nej. Nej men gud, det är jättefint. Lite så. Nej men gullig. Saker, eller det är te. Men gud vad fint, vad gulligt. Asfin påse. Passar det, vänta, då kan vi göra så här. Vänta, kolla din lilla puff. Jag vet, gillar du den? Får jag öppna det? Ja. Oh my god. Okej, men gud vad gulligt. I love tea. Ja. Hur var det en till grej? Oh my god! Men du måste ju lösa det här först. Nej, men 24 fyller 23. Nej! Jag kom på det, jag bara, nej men det är roligare då om jag inte sträcker över det. Be careful what you wish for, you might get it. Gud vad roligt. Vad fick du för något då? Be careful what you wish for, cause you just might get it. Men du kan ju förklara vad det här är. Men grejen var att jag bakpapper, jag sa att Filippa frågade mig vad önskar dig. Jag bara, jag vill ha köksknivar och bakpapper. Då fick jag bakpapper. Det är så bra. Men det här var när vi har en liten matbord där inne med. Jag vet. Men, ja. Alltså, behöver inte ha ett bord här. I think I know. Men du får verkligen byta om det så. Nej, men den här alltså, den här. Jag gillade dem. De ser väldigt bra in. Jag tänkte att det var stilrent, men de var ändå stora. De var jättefina. Jag älskar stora tillgångar. Mm. Det är det bästa jag vet. Jag jättefina. Vad sa du? Det är så fint. Jag dör verkligen. Oj, nu kommer tjejerna. Med food. Hello. Hi. Mat och vin. Yeah. Wine and dine. Eller vad säger man? Wine and dining. Gud vad gott. De två viktigaste sakerna i livet. Ja. Nu har vi dukat upp för lite mat. Sushi time. Så mys. Nu tänkte vi avsluta vloggen. Det var en så händelserik dag. Alltså hur många gånger har min telefon ringt idag? Jag tror det. Oj. 37. Nej men alltså det har ringt hela tiden. Mm. Men, och vi har liksom kämpat och packat och hållit på. Och nu har så först ett glas rött. Och du har gett hjälp med hela dagen. Mm, alltid för dig. Hoppas att ni tyckte det var fint. Nu ska vi säga sista rundtur. Och sen så säger vi godnatt och tack. Och hoppas ni gillade bloggen och att ni fortsätter följa mig och prenumerera på min kanal. Oh, det var så mycket.